Kita mau main pulka. Apa itu pulka, Asli? Apa bedanya pulka? Prosotan. Prosotan. It's sledge bob. It's something that you use to go on snow and maybe ice. Ya, sliding di atas salju ya. Ada set juga. Ska du berätta vad man måste ha på sig då? Sliding. Jadi kalau mau main sliding harus pakai jaket anti basah, celana. Terus harus pakai kupluk. Terus ya, kayak gitu deh. Tapi aku nggak tahu pakai apa. Let's go. Sekarang nggak ada salju, jadinya es. Jadi keras banget tuh, kayak batu es cuy. Ada yang umpan-umpan? Ja, det känns. Jag klarade av i 10 år sen så får alla gång när det inte är så högt här. Ja. Ett. Du får inte ta bild. Åh, snor! Jag lovar, ingen bild Ted. Man får hålla. Han kan balansera alltså. Har du zoomat den? To see what's behind these closed doors, but I promise you
Oj, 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 det var så nära. Nej, jag bara visar. Om mamma inte stoppar dig så kommer du namna där. Igen. Aj, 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 aj. Hjortarna har varit här nyligen. Ja. De sista dagarna. Ett spår. Ett spår på oss. Vad vi Han har gått åt detta hållet. Han har gått åt det hållet. Kanske de nummer bakom busken. Ja. Ja. Pulang. Har du det ordentligt? Ska jag hjälpa dig? Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go. It followed her to school one day, it followed her to school one day, which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school. And so the teacher turned it out, and so the teacher turned it out, but still it lingered near, and waited patiently about, and waited patiently about till Why does the lamb Mary so, Mary so? Why does the lamb love Mary so? The eager children cried. Why Mary loves the lamb, you know, lamb, you know, lamb, you know. Why Mary loves the lamb, you know. Pappa färdig! Lilla, han kanske åker! Ska pappa in och åka innan Ted kommer? Lilla kaffebulle. Du kan inte gå ner innan pappa. Tända fötterna. Det vikar sig. Matanya coklat ya? Tarik coklat hijau matanya. Du glömmer det att ramla, Roger. Oj, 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 oj. Ska ni brottas nu? Ska ni brottas nu? Nej, jag vann! Vill du brottas igen? Vill du vinna? Han tycker det var skönt att ligga sig ner. Oj, svimmar du? Han är trött på bara det. Tidut. Tidut. Ska du sova ute idag? Tidut. Mana Ted? Mana Ted? Oj. Oj, är pappa också svimma? Titta. Loncat Ted, loncat ke papa Ted. Pappa också svimma. Loncat. Oh!
Oi, oi, oi. Nggak aneh kalau pada rusak celananya anak-anak zaman sekarang masih anak-anak kecil mah. Kemarin tas sekolah anti. Pulang sekolah bukannya langsung sekolah, tapi tasnya kan dibuat ini didudukin buat turun itu. Iya. Ya, abang Nonen cancing ya, babe. Sekarang Po Ika sama Ani, Po Ani, Kak Ani, atau Ani saja, dia tidak mau dipanggil Po Ani. Kita mau ke mall. Piken Bill. Rada. Oke, kita mau naik mobil yang kecil. Ya, mobil merah, baju merah. Semuanya serba merah. Pak Ani sudah siap, Bang Roger sudah siap. Dan Ted, apakah Ted sudah siap? Borehan. Ted. Borehan. Where's Kawi, Ted? Vi ska gå till Järnfärg. Oh, vi ska åka till Gröna affären. Katanya kita mau jalan-jalan ke... Vi ska gå till Järnfärgen. Oke. Jag ser dina ögon idag. Ska du sätta in honom? Du ska sätta in... Alltid pappa. Pappa är bäst! Lyfta 16 kilo, vrida på ryggen och få ont igen. Iya, di sini anak kecil tuh harus pakai baby apa namanya? Bukan baby sih, kids. Nah, pokoknya apa tuh? Bangku anak-anak. Apa ya namanya? Car seat, baby car seat. Jadi harus pakai seat belt, nggak boleh duduk sembarangan, nggak boleh duduk di tempat biasa. Soalnya kalau ketahuan sama polisi bakal ditilang, didenda 2.500 dikali 1.600. Så kommer de. Men hur bilen kan komma ut då? Jag ser att vi har rosa, vad kallas det? Rappmuff heter det. Majuin dulu yang putih, yang merahnya baru dikeluarin. Sekarang Linus. Sekarang Linus. Nej, förlåt. Vagnen där. Sekarang vagn. Ini yang dimaksud toko hijau sama Ted. Grand Affair. Ini kita nyari parkiran. Där. handikapp. Där. Ja. Ja, det här. Sidovinäger här. Hej! Vad hög du blir. Vad mjuk de är. Lembut banget. Kuda. Och så där. Vill du säga?
Men det var mysigt. Ja. Wih, ini cantik nih. Bagus. Tempat lilin. Dia naruh lilin. Nggak yang kecil, yang kecilan lagi. Ngapain nih bangsa benih? Sekarang Sabeni. Apa coba? Udah gitu doang. Roligt va? Sekarang sabunnya apa? Ted? Vad tittar du på? Jag tyckte att den var så röd. Aha. Ja. Oj! Den där! Ja, den är till katten. Ja. Ja. Katten kan leka där. Ja. Mm. Och titta ut! Ja, det var ju hög. Det var ju 4 våningar va? Det är lite svart i toalett. Ja. Kanske Sabri skulle ha den. Kanske. Och en kanin. Och en tallrik också. Katten kan äta. Ja. Katten kan äta på tallriken. Och katten kan stå ut där bort. Ja, längst upp där. Mm. Nej, Nej, den till katten. Den till katten, titta. Det också vet att den är till katten, eller hur? Ja, Mm. var en katt och ingen svart. Mm. Ya, sudah sampai di mall. Inte så här. Kolla, jag kan inte... Den här och Jag gillar stenar. Wow. små. Jag gillar inte stenar. Shop 5 för 100. Tapi bukan gold ya. Itu yang lope-lope. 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 Penting. Kita. 3.000, 4.000. Wah kau, lu mati kayak cowok aja, lu nggak boleh kesini aja. Mama kamu där. Iya, iya. Oh. Masih mending kita mah nggak make upan juga pon, masih Kenapa? takut kalau orang sini nggak make upan takut. Hmm. Oh, kehancuran udah. Man får inte, eller? Yuk. Naman Roger. Vad gör pappa? Pappa bara slår rumpan. Lagi lihat sel 70% sel. Kita mau makan hamburger Max, Sverige godaste hamburger. De har ingen medlem, man kan vara här då. Jag vet inte. Vi ska beställa här. Ja, men börja lösa det själv. Ja. Så. Det första. Jag vill bestämma först. Du kan visa så kan man se då. Då har man måltid. Och så tar vi tar jag en sån. Frisco är ju rätt gott. Oj. Vi får stå här och göra färdigt. Vart tog de vägen? Där, Frisco-mat.
Wow. Wow. Max. Vad vill du ha för dricka? Cola, 1 liter cola tak. Ini pesanan kita, ada hot pink, ada ini buat dessertnya, ada hamburger 2, dan ini buat bangsa ini. Yummy. Selamat makan.